Nu kommer de! Ah! Wow! Atu, jag tror vi ska gå nu. Ja, jag kommer! Skynda dig! In, nu! Wow! Kom så går vi nu, Atu. Jag tror vi kan hitta någon snäll här. Fräckligt! Nej, jag gillar inte heller det här stället. Atu! Vad hände? Kom ihåg, vi letar efter två druider. Två druider? Jag letar bara efter en. Äntligen så blir jag av med dig. Destroy. Jag saknar Destroy. Kom! Jag undrar vad de kommer göra med oss, R2. Hur mycket kostar de? 50 credits var. Hur mycket kostar det? 300. Va? Kolla vad sandfolket har gjort här. Bara Imperiets stormtrupper kan vara så pricksäkra. Hur vet du det? Det ligger en död sandmänniska där. Aha. The most wanted man in the galaxy just got away with the heist. Yeah. What the?